Vi ser en rekyl i korten efter motstridiga Donald Trump-utspel. Välkomna till Börsfrukost. Det är tisdag den 10 mars och vi har Elinor Bäcket här i studion. Varmt välkommen. Tack. Ska också säga att om en liten stund så gästar också EFNs Pontus Samimian Johansson för att prata om Kinnevik. Men först vill jag prata om de stora rörelser som vi har sett i oljepriset. Följer tillbaka, har stigit lite igen och faller tillbaka. Nu ligger vi i alla fall på $90 fatet efter att Donald Trump har signalerat att kriget med Iran kan närma sig sitt slut. Men det är väldigt dubbla budskap jag tycker att vi får från USA. Ja, men det började så och sen så blev det lite andra besked lite senare under dagen. Men det vi också såg det var att G7-länderna är beredda att ta fram sina oljereserver och den här kombinationen av de här, det är svårt att säga vad som är vad och vad som ledde till vad exakt, men det gjorde ju då att för oljepriset var uppe över $120 fatet ett tag. Och så sänktes det och med det också så vände börserna från rött till grönt och vi hade också väldigt starkt i Asien. Så ja, och även här ser det då börsen ut att öppna på plus efter en riktigt sur dag igår. Och gårdagens gäster pratade om att man gärna ville se en ursköljning på börsen innan man såg att det blir köpläge. Jag får se om liksom, en 3% nedgång är tillräckligt. Men vi får väl fortsätta lite med den här varannan dag-börsen. Ja, och jag tycker att när det är så här då är det lätt att liksom fastna i liksom ögonblicksbilden. Men man ska gärna ta ett steg tillbaka och nästan varje år har vi kanske en eller ett par dagar där faktiskt börsen går ner riktigt, riktigt mycket. Då gäller det att man liksom, som sagt, har lite is i magen för börsen brukar också gå upp ganska snabbt de efterkommande dagarna. Så är det här början på en rejäl nedgång eller om det är såna där liksom hack i kurvan, det återstår att se. Om vi tittar lite bolagsspecifikt så tycker jag att det var spännande att lockupen gick ut i Klarna igår. Ja, precis. Apropå USA. Det gjorde den och då kan man ju tänka sig att man kanske förväntade sig en negativ reaktion. Men så var det inte, utan den här väldigt pressade, jag tror att det är 2/3 av börsvärdet som är utraderat, i alla fall innan gårdagen. Aktien gick faktiskt upp 5% igår. Men ja, så att det var väl ändå något av svenskt intresse. Annars så slutade då börsen lite svagt uppåt i USA ska jag säga, så det var ju liksom inget fantastiskt. Men en stor intradarrörelse Ja, precis. kan man ha med sig. Jag vill till Sverige. BNP minskade med 1,1% i januari jämfört med månaden innan. Det här enligt preliminära siffror. Jämfört med samma månad för ett år sedan så var BNP 0,6% högre. Och så vill jag prata lite om kontraktstillverkaren Hansa. De ska ha minst 14 miljarder kronor i omsättning och minst 9% i rörelsemarginal 2028. Det här är enligt höjda finansiella mål som de har presenterat inför sin kapitalmarknadsdag i eftermiddag. Tidigare mål var att man skulle ha en omsättning om 6,5 miljard och ha en rörelsemarginal på 8%. Precis, så det blev ju då en höjning, en kraftig sådan kan man säga. Det som man fått lite kritik faktiskt, jag ska säga att Hansa har ju gått som man ser här på kursgrafen har ju haft en fantastisk kursutveckling på senare tid, vilket flera utav de här kontraktstillverkarna har, men Hansa är liksom bäst i klassen. Och senaste rapporten så var reaktionen väldigt stark. Men man har också fått lite kritik för de här, att man ändrade till proforma-siffror etc. Så att jag tror att de kommer få säkert en och annan fråga på den här kapitalmarknadsdagen och det ska bli intressant hur reaktionen blir då. Om vi ser liksom när analytikerna är där och frågar de här 90-gritty-frågorna. Man har också fått lite kritik för att marginaler har varit väldigt starkt i other markets. Nu kommer man ändra den indelningen av sina kundmarknader eller sina liksom, regioner, men det är inte förrän nästa år. Så vi får se här. Det ser ut att öppna upp för Hansa, men det blir intressant att höra vad de har att säga om de här
sakerna under dagen, för det är verkligen inte en lågt värderad aktie längre. Nej, men du tycker ju att det är ett intressant läge i en annan kontraktstillverkare. Ja, precis. Den betydligt mindre sektorkollegan i nischen har jag kikat lite närmare på. Där har man under en lång period haft ett förvärv som har varit verkligen vad ska man säga, sänke för dem. Det är inte en kontraktstillverkare utan ett OEM-bolag inom kraftsystem. Det som har hänt, vilket ju händer om någonting går väldigt dåligt, är att det minskar ju dels som en del av den totala omsättningen. Men man ser också en vändning i den här. Och är det liksom håller det i sig och faktiskt i början på något bättre, då tror jag att många som tidigare har tvekat inför att investera i nischen faktiskt kan vända blickarna ditåt. Man hade fin organisk tillväxt i MS-verksamheten som då är helt dominerande. Det som också man är ny på huvudlistan. Så att det finns en hel del grejer som gör att det här är liksom kanske betydligt mer investerbart än vad det var för ett år sedan. Och som sagt, värderingen har halkat efter kollegorna, men också storleken gör ju att man faktiskt har en möjlighet att växa, eller oftast i alla fall, att det är lite lättare att växa lite snabbare. Börjar vi närma oss börsköpning eller? Ja, vi är förbi. Vill att jag ska prata. Nu kan jag bara säga det att för den som vill läsa mer om Inission så finns ju det i Finansmagasinet och på efn.se. Stockholmsbörsen har öppnat. Det är en kraftig rekyl i öppningen. Stockholmsbörsen är upp över 2%. 29 av 30 bolag på storbolagslistan handlas upp. Saab går mot strömmen, backar. Kan komma ihåg att Saab var ett av få bolag som ju steg igår. Boliden upp över 4%, ABB 3,5%, Sandvik 3,5%. Om vi tittar på Hansa så är den upp 2,5% efter de nya finansiella målen. Elinor, är det något du tycker sticker ut så här i öppningen? Nej, ska vi se här. Jag vet inte om jag har något ljud. Ja, vi kanske har lite mickproblem. Men då kan jag berätta att Kinnevik också rekylerar upp 3%. Det var ju ett historiskt ras i Kinnevik igår och EFNs reporter Pontus Samimian Johansson har kommit in här i studion. Igår så såg vi Kinnevik tappa 17%. Blanka firman Ninger Research kritiserade bolaget, bland annat just deras investeringar i bolag som har startats av närstående och sedan utvecklats dåligt. Kan du utveckla vad grundar sig den här kritiken i? Ja, men det största utropstecknet i den här blanka rapporten, det är nog just de här insideraffärerna. Det handlar om 3 försäljningar som gjordes förra året av 3 olika fintechbolag. Köparen var då en fond, en nystartad fond där då blanka firman anklagar Kinnevik för att det här var en anställd på just Kinnevik. Om det här skulle visa sig stämma så ser det ju inte bra ut för Kinnevik. Och övriga saker som togs upp av blankarna då i den här rapporten kokar ner mycket till oron för AIs hot mot de här affärsmodellerna som vi har sett i många andra bolag och till viss del kanske inprisat i aktiekursen med tanke på hur mycket den har gått ner redan i år och de senaste åren. Det handlar också en del om då upplåsta värderingar i deras portföljbolag. Flera av de här bolagen bygger på mjukvara. Och det är ju en affärsmodell som sagt som har varit under liksom, kraftigt hot senaste månaderna. Mm. Det här är ju en blanka-aktör som vi inte vet särskilt mycket om. Det är inte liksom en av de stora blanka firmorna. Också värt att ha i åtanke är ju att de har ett tydligt intresse av att liksom få ner aktien och igår så lyckades de. Idag så rekylerar aktien upp lite grann. Men inte i närheten vad det gick ner igår. Nej, men liksom, vad kan man ändå då säga om liksom, vad är Kinneviks svar på det här?
Ja, de kommunicerade ju igår då strax innan börsstängning att de skulle svara på de här anklagelserna inom kort. Det svaret kom ju inte igår och har inte kommit än idag, vilket ju då kanske skapar ytterligare en oro i marknaden. Om det faktiskt finns en del bäring i kanske framförallt de här insideraffärerna då. Vilket då, ja, nu rekylerar aktien visserligen upp, men det var en väldigt stor nedgång igår. Men ja, det skapar ytterligare osäkerhet i marknaden helt enkelt. Elinor, vi är inne på det. Aktien föll kraftigt igår, har gått väldigt dåligt. Hur resonerar du i det här läget? Ja, för det första ska det bli intressant att se vad de svarar. Och förväntningarna blir lite högre när tiden går om att man verkligen ska få liksom, nys om de här detaljerna. Men generellt kan man säga att det är ganska kaxigt och blanka någonting som har 60% substansrabatt redan och en riktigt stor kassa på det också. Inklusive det här. Men en del av det man säger, den här AI-oron, det är ju liksom ingenting nytt heller. Utan med Kinnevik så handlar det ju väldigt mycket om sentiment och att några av de här lite större innehaven ska gå bra. Man kan bevisa, man kan få springa till börsen till exempel. Och det tror jag gäller fortfarande, även efter den här blanka rapporten. Så att ja, det blir väldigt intressant. Och så får man inte glömma bort att vi har ett vd-skifte på gång här nu också. Ja, jag tycker att man vill gärna veta mer innan man går på blankarnas linje den här gången. Ja, nej, men för det är ju mycket som händer i Kinnevik. Kristina Stenbeck är tillbaka som ordförande. Man letar efter en ny vd. Det vill jag höra mer om. Men vad är det? Jag tänker att Kinnevik också lite har haft tiden emot sig eller andan emot sig just när det kommer till liksom börssentiment och så. Ja, det kan man verkligen säga. Alltså det slår ju mot Kinnevik från alla håll kan man säga. Dels då den här AI-oron vi var inne på, men sen har man ju också blivit kritiserad här bara de senaste åren för många liksom närstående affärer. Och då är det ju kopplat till Harald Mix till exempel, investeringar i Stegra och i hans värmepumpsbolag Aira då också. Där man har varit tvungen att skriva ner värderingar ganska ordentligt senaste året då. Mix lämnade ju då styrelsen i Kinnevik förra året, men det här ligger ju lite som en våt filt. Och vad som kommer hända med Stegra är ju fortfarande lite oklart. Kommer man säkra den här finansieringen som vi och andra har skrivit väldigt mycket om? Och sen då dessutom, som vi var inne på, vd-skiftet som ju också skapar lite osäkerhet. Vem är det som ska komma och ta över? Jag har hört att det är ganska svårt att hitta en vd. Ja, alltså det är ju säkert många namn in i mixen. Det jag har hört när jag pratar med analytiker, det är ju att en kandidat skulle potentiellt kunna vara CFO då, finanschefen Samuel Sjöström, som har varit där länge och kommit genom trainee-programmet och liksom klättrat upp till den översta hyllan så att säga. Han är säkert en jättebra kandidat och analytiker argumenterar för att han har liksom djup kännedom om bolaget, han har kontakter i marknaden och sådär. Det frågetecknet man kan ställa är ju att han har ju varit inblandad i säkert många av de här affärerna som har skapat lite frågetecken i marknaden. Just med Stegra, Aira och sen då de här potentiella insideraffärerna då som Ninge Research anklagar Kinnevik för att ha genomfört. Det är inte den här utvädringseffekten. Nej, precis. Jag tror möjligen att marknaden skulle vilja ha en stabil och säker person som man känner till och inte någon okänd som kommer in från riskkapitalmarknaden. Nej, för det kan man ju också. Man har ju ändå gjort en ganska stor utvädring i Kinnevik. Man har bytt ordförande, man kommer byta vd, det är flera i styrelsen som byts ut. Så å andra sidan kan man ju hävda att det vore positivt med någon typ av kontinuitet. Ja, och jag tror sentiment, alltså det är ju ett bra klimat för noteringar på börsen för den typen av, inte det här stöket som vi ser nu. Det tror jag kommer vara det absolut mest avgörande
framöver. Mm. Ja, men det blir väldigt spännande att se. Vi noterar att Kinnevik är upp 3% idag och det är även Stockholmsbörsen. Breda index är upp 2,5%. Fortsatt verkstad och gruvbolag i toppen och i botten Saab som backar 1%. Stort tack Elinor och Pontus för att ni har varit med den här morgonen. Stort tack också som alltid till er tittare. Börslunch 11:15. Då kommer vi att fördjupa oss i investment och i förvärvsbolag. Hoppas ni är med oss då. Trevlig dag. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.